Flying by my own pace, night sky wind on my face. One day I'll be there, surrounded by all this land. This can't be reality, yes it can. Constantly, I dream of black. Now you can catch me in and out under bright stars, just riding around with no destination, with no destination, with no destination, with no destination. Turn is cold Det är väl and the clouds are high as I ride through the middle of the night. det är bara swamp. Enough energy Nej, på vatten här. to take it in. This is where I want to be. Spend my time here endlessly. Jag ska vara där. Det känns som att det skulle vara lite nice att ha en portal dit liksom. Så här sen när man behöver massa sand. Ja, det här var ju inte actual. Vi lovar igen det. Ja, jävligt generöst tycker jag. Det finns också sängar i mitten av komplexet också. Vi kan respawna det. Och nästan hela skiten är fylld med loot så som järnyxor och järndeg. Så jag tror, alltså så här, har du lite järn så är det ungefär då du borde explora. Innan du tar violence, det är ungefär då du ska explora. För det är svåraste mobsen är typ kautad av förut. Så sen är det lite pass. Men det är väl kul om man kunde dra ner lite, för jag har hört att de blir att de är lite folk i. För jag har hört att det blir svårare ju mer man är. Och man får mer rewards ju mer man är. Så det skulle vara lite kul. Nej, man får göra det. Jag tror det är typ hela världen. Hej. Hello.
Jävligt siktare. What the fuck is crazy? Yo! Kill yourself. Det var inte så jävla fränt i alla fall. Shit. 3 minuter till. Jo! Okej, nu är det. Hold it.